Inte nästan vad som helst. Bokstavligen nästan. Fan. Faktiskt var det 3 saker som jag störde mig på med svenskar. Svenskar, inte svenskar. Svenskar, personerna. Och så det är väldigt personligt. Och en fjärde sak som jag störde mig på i hela världen med alla. Nej, faktiskt jag glömde en. Så, förlåt. Jag glömde en sak som jag störde mig på är det i hela världen? Nej, det är med svenskar. Med det svenska språket. Inte med svenskar den här gången. Bara det svenska språket. Men så, det kommer att bli 5 saker. Allt det här är skämtar. Jag menar ingenting på allvarligt. Tack så mycket Sasquid för svenska som hjälper mig att lära mig det här fantastiska språket. Nu kör vi på riktigt. Okej, så första sak är för svenskarna. Och det är: sluta berätta för mig att det är det svåraste språket i hela världen. Eller ens ett svårt språk. Okej, jag vet att det inte är helt lätt hela tiden. Jag erkänner att min svenska är långt ifrån perfekt. Okej? Men svenska är inte ett svårt språk. Ni sa hela tiden, ni sa ganska ofta liksom, ja men vi har ju en och ett. Ja så. Har ni hört talas om tyska? Det som talas i Tyskland. Okej? De har ju das, die eller det. Och jag tror att de växlar beroende på, inte fan vet jag. Okej, så tyska. De har 3, inte bara 2. Och tyska är inte ens ett svårt språk. Det är bara lite svårare än svenska. Men har ni hört talas om isländska kanske? I isländskan så pratar man om ett land eller någonting, vad som helst. Och det växlar beroende på om det är en man som pratar, eller en kvinna, eller ett barn, eller jag vet inte, men det är mycket svårare än svenska. Och det är inte ens ett svårt språk. Har ni hört talas om japanska? Eller arabiska? Eller kinesiska? Okej, så sluta berätta för mig att svenska är ett svårt språk. Det är svårt för mig, men det är därför att jag är lite dum. Sak nummer 2. Sluta prata engelska med mig. Tack. Och jag pratar nu för svenskar som bor här i Sydney. Okej, om ni vill prata engelska så kan ni gå nästan var som helst och prata engelska. Have the time of your lives, okej? Inte med mig. Jag är här för att prata svenska med er. Vad är problemet då? Tredje sak är den som jag glömde innan jag började spela in videon. Och det är ordet och attityden kanske av svenskar till ordet tillräckligt. Okej, tillräckligt som betyder enough på engelska. Det finns ett annat ord på svenska och det är nog. Nog, det går bra, jag kan säga det. Tillräckligt, nej. Det ordet är så svårt att säga att om jag förväntar mig att behöva säga det ordet kanske 10 gånger under en dag, så behöver jag äta en stor frukost för att ha energi, för att säga ordet tillräckligt 10 gånger. Det är fan svårt. Så bara som ni vet, jag har ätit min frukost i morse därför att jag måste säga tillräckligt många gånger i den här videon. Och det är svårt, okej? Berätta inte för mig att det inte är svårt. Okej, det är inte svårt för er. Därför att ni är svenska. Det är inte samma sak. Jag tror att det är lite annorlunda för mig. Ibland så berättar ni för mig att det finns andra svåra ord som kanske självförmögenheter. Och jag säger ja, men jag behöver inte säga det ordet så ofta. Självförmögenheter. Jag har inte ens sagt det ordet på engelska i hela mitt liv. Det var tredje saken.
sluta berätta för mig att ordet tillräckligt är lätt att säga. Det är inte. Och den fjärde saken, knyter an det, är sluta berätta för mig att min svenska inte är helt perfekt. Va? Men jag visste inte det. Jag trodde att jag pratade helt perfekt svenska. Men värsta sak är inte de svenskarna som berättar för mig att min svenska är dålig. Men de som berättar för mig varför min svenska är dålig. Och jag menar inte att ibland så använder du det här ordet fel. Eller jag vet det. Okej, men det är inte värsta. Det värsta är de som berättar för mig att min metod inte är bra. Eller att Lamont, du läser för mycket grammatik. För mycket? Jag läser ingen grammatik, så hur kan det vara för mycket? Och förresten, den här är bara för att se fin ut på min hylla. Okej, jag har inte ens öppnat det. Nej tack. Det var till och med en kille som berättade för mig att min betoning inte var bra, och det vet jag redan. Men han berättade att det måste vara för att jag inte har pratat med svenskar. Inte har pratat med svenskar. Det är kanske att jag har fler svenska vänner än du, man. En sak till med det. Ibland så gör jag misstag som jag är helt medveten om faktumet att jag har gjort det här misstaget. Okej? Jag vet. Men ibland är det så att det är bara svårt att stå framför en kamera och prata med kameran. Jag gör samma misstag på engelska. Okej? Har ni försökt att stå framför en kamera och prata ett främmande språk? Ett främlingsspråk? Jag vet inte. Okej? Det är svårt. Och när jag säger det, så ofta så säger de till mig, men vi har ju svenska YouTubere som PewDiePie. Ja, och hans engelska är helt skit. Har ni inte lagt märke till det? Nej, därför att ni inte kan jättebra engelska heller. Jag vet att PewDiePie kan bättre engelska än jag kan svenska. Men det är mitt syfte, att han gör misstag i hans videos. Och kanske om han gjorde videos på svenska skulle han göra samma misstag. Därför att det är svårt att stå framför en kamera och prata i vilket språk som helst. På vilket språk som helst. Ser ni? Vänta bara för att gräsklippare ska hålla käften. Jag försöker göra en video. Kan du inte hålla käften, tack? Okej, så sista sak. Och det här är ett meddelande till alla. Och det är att sluta titta på den här videon. Okej, det är min video. Det är inte alls bra. Jag gjorde det 1 år sedan. Men YouTube fortsatte rekommendera det till alla. Och då kommer alla att lämna kommentarer som stämmer nu, men inte då. Som till exempel, men Duolingo har faktiskt arabiska. Ja, men Duolingo hade inte det för 1 år sedan. Okej, titta på datumet, Einstein. Det finns till och med en kommentar som är: glöm inte att de här är åsikter. Jo tack. Alla trodde att de var faktum. Och sen så har vi, nej, du behöver inte alla de här sakerna. Har du hört talas om Mass Immersion Approach? Nej, det har jag inte. Det var allt för idag. Glöm inte att ge den här videon en tumme upp eller trycka på den gilla-knappen och prenumerera om ni inte har gjort det redan. Och vi ses nästa gång. Tack så mycket. Hej då.